Hej Anton, är det ledigt här vid bordet? Hej Lisa! Ja, slå dig ner. Hur mår du idag? Jag mår bra, men lite trött. Och du? Jag är också trött. Långa lektioner idag. Ja, vi hade ju föreläsning hela förmiddagen. Precis. Vad tyckte du om nya professorn? Jag tycker han verkar snäll, men pratar snabbt. Jag håller med. Det är lite svårt att hänga med. Ja, särskilt när han förklarar svåra saker. Men han verkar vilja hjälpa oss. Sant. Han frågade om någon ville ha extra hjälp. Jag kanske ska fråga om hjälp med matten. Bra idé. Jag har också svårt med vissa delar. Vad äter du för lunch idag? Det är fiskgratäng. Vill du smaka? Gärna, jag tog vegetariskt idag. Hur smakar din mat? Det är gott, men lite för mycket lök. Ja, ibland kan maten vara konstig här. Förra veckan var det jättegod soppa. Jag missade den. Jag var sjuk då. Oj, hur mår du nu? Bättre, tack. Det var bara en förkylning. Skönt att du är tillbaka. Det var tomt utan dig. Tack. Jag saknade faktiskt skolan lite. Har du pluggat mycket hemma? Lite, men det är svårt själv. Jag tycker det är lättare om vi pluggar ihop. Vill du plugga tillsammans efter lunch? Ja, gärna. Vi kan gå till biblioteket. Bra idé. Har du några svåra uppgifter? Ja, speciellt i kemi. Jag fattar inte allt. Jag kan hjälpa dig med kemi om du hjälper mig med historia. Deal. Jag gillar verkligen historia. Jag tycker det är svårt att komma ihåg årtal. Vi kan göra små kort och träna tillsammans. Bra idé. Jag har färgpennor med mig. Perfekt. Har du några drömmar om framtiden? Jag vill gärna bli läkare. Och du? Jag drömmer om att bli forskare. Wow, spännande. Inom vilket ämne? Kanske biologi eller något med djur. Coolt. Gillar du att vara ute i naturen? Ja, jag älskar att vandra och tälta. Jag brukar åka till Dalarna på sommaren. Jag har aldrig varit där. Är det fint? Ja, mycket skog och sjöar. Du borde följa med någon gång. Det låter kul. Kanske nästa sommar. Vad gillar du mest med universitetet? Jag gillar att träffa nya människor. Jag också. Alla är så olika. Har du fått många nya vänner i Uppsala? Några stycken, de flesta i min klass. Jag träffade en tjej från Göteborg igår. Vad roligt. Hur träffades ni? Vi satt bredvid varandra på seminariet. Kul. Vad pratade ni om? Om musik och våra favoritfilmer. Vad gillar du för musik? Jag lyssnar mest på pop och lite jazz. Jag gillar rock och ibland klassiskt. Har du varit på någon konsert i år? Nej, men jag vill gärna gå på festival i sommar. Jag med. Vi borde gå tillsammans. Ja, det vore jättekul. Vilken festival då? Kanske Way Out West i Göteborg. Bra idé. Vi kan kolla biljetter sen. Absolut. Vad tycker du om maten nu? Den är okej, men lite torr fisk idag. Min rätt smakar bättre än förra veckan. Vad var det förra veckan? Någon sorts gryta, men jag gillade inte smaken. Jag minns den. Många klagade faktiskt. Jag undrar vem som lagar maten här. Jag tror de byter kock ibland. Det märks på smaken ibland. Ja, ibland är det supergott, ibland mindre bra. Vilket ämne gillar du bäst? Jag gillar biologi mest. Det är spännande. Jag gillar också biologi. Vi har mycket gemensamt. Det är kul att plugga med någon som gillar samma saker.
Tror du att du klarar tentan i nästa vecka? Jag hoppas det. Jag är lite nervös. Jag också. Det är mycket att läsa in. Vi kan göra en plan tillsammans. Bra idé. Då känns det inte lika jobbigt. Hur gör du när du pluggar hemma? Jag lyssnar på lugn musik och tar pauser. Jag brukar dricka te och ha många färgpennor. Jag älskar te. Vilken sort dricker du? Oftast grönt te med citron. Mums, jag gillar chai-te. Det måste jag prova någon gång. Har du någon att plugga med hemma? Nej, jag bor själv i en liten studentlägenhet. Jag bor med 2 andra tjejer. Hur funkar det? Är det lätt att plugga där? Ja, oftast. Men ibland har vi fest. Haha, då blir det svårt att läsa. Ja, men det är kul med vänner nära. Jag tänker söka större lägenhet nästa år. Lycka till. Det är svårt att hitta bostad här. Jag vet, det är kö överallt. Ska du stanna i Uppsala hela sommaren? Kanske jag vill hitta ett sommarjobb. Var vill du jobba? Kanske på sjukhuset eller i en butik. Jag ska jobba på ett café i centrum. Vad kul! Gillar du att jobba med kaffe? Ja, jag älskar att göra cappuccino. Jag vill gärna smaka någon gång. Självklart, jag bjuder dig på fika. Tack, vi kan plugga där ibland också. Bra idé, det är mysigt där. Har du någon du tycker om här på universitetet? Kanske, jag tycker Erik är söt. Oj, han i vår klass. Ja, precis. Men jag vågar inte säga något. Du borde bjuda med honom på fika. Kanske. Är du kär i någon? Nej, inte just nu. Jag fokuserar på studierna. Det är kanske klokt, men kärlek är kul. Ja, men det kan göra en lite nervös ibland. Sant, jag blir alltid röd om kinderna. Jag med. Det är så pinsamt ibland. Vi får stötta varandra. Absolut. Bästa vänner hjälper alltid. Vad vill du göra när du är klar här? Jag vill resa, se världen och jobba utomlands. Jag vill också resa, kanske till Japan. Japan låter spännande. Vad vill du se där? Jag vill se körsbärsblommorna och äta sushi. Jag vill åka till Island och bada i varma källor. Det låter mysigt. Vi kan resa tillsammans. Ja, vi gör en lista på platser vi vill besöka. Bra idé. Jag börjar skriva på mobilen. Vi måste spara pengar först. Ja, men det är kul att drömma. Vad gör du efter plugget idag? Jag ska gå en promenad i parken. Vill du ha sällskap? Gärna. Vi kan köpa glass också. Perfekt, det är fint väder idag. Ja, solen skiner. Det känns som vår. Det är min favoritårstid. Min med. Allt känns lättare då. Har du många tentor kvar i vår? 2 stora och en liten. Och du? Jag har 3 stora, lite stressigt. Vi klarar det tillsammans. Ja, vi peppar varandra. Nu har jag ätit upp. Ska vi gå mot biblioteket? Ja, vi tar med oss våra böcker. Vänta, jag måste bara hämta min jacka. Jag väntar här vid dörren. Okej, jag kommer strax. Ingen stress, vi har gott om tid. Det här blev en trevlig lunch. Ja, det är alltid kul att prata med dig. Tack detsamma, Anton.